Da, men otroligt och god jul på er. Jajamensan, 24 december. Jag hoppas ni har det otroligt mysigt idag. Denna dagen kommer vara toppen. Vi kommer i alla fall försöka göra den toppen för er här idag. Många kanske firar jul, andra kanske inte gör det. Men, ja, jag ska göra det mysigt för er, finkar det. Och, i dagens video som ni kan se så ska vi göra någonting väldigt, väldigt skoj. Vi ska ta och testa de kanske två bästa mittfältarna på hela spelet. Ja, gud, ja. Och som ni kan se, jajamensan. Finklädd här idag för er, ja, gud, ja. Och den blinkar något sui. Och jag kommer återkomma, så jag önskar inte er ett gott nytt år än nu, utan vi kommer fortsätta ladda upp i december månad. Ja, gud, ja. Men idag hoppas ni vräker julbord, god mat, snacks, jag vet inte. Och min julklapp från er, det är om ni tar och prenumererar om ni inte redan gör det. Då hade jag blivit jätteglad som ett barn på julafton. Gud ja. Och gilla den här videon. Och ta och kommentera här nedanför vad ni skulle vilja se. Så blir det otroligt. Nu hoppar vi in i videon, nu ska vi inte snacka för mycket. Och god jul, ja. Pang, jajamensan, vi har ett nytt lag, ja. Och kul ska det bli. Vi har ju spelat med Ronaldo, jag vet inte hur mycket. Det känns som att jag fick bygga någonting för att det skulle vara lite roligare här nu på julafton. Inte det dyraste laget, men idag så ska vi ta och testa Awars nya kort. SBC:n finns fortfarande ute, gör detta kortet, han ser väldigt bra ut. Vi ska ta och testa honom här nu, så ta och kolla på videon först innan ni gör honom. Men ser fruktansvärt bra ut, som ni kan se. Grönt i stort sett alltihop och väldigt, väldigt billig. Runt 150k kostar han. Sen har vi Modric. Detta kortet har jag sett fram emot så mycket att använda ända sedan han släpptes. Och det är en Godric vi har fått. Allting över 80 i stort sett, förutom fysiken. Men in-game så, ja, det här kortet är också helt brutalt. Långskottsspecialist, spelfördelare. Ni vet hur bra på att passa och fördela bollen han är. Kan försvara, fruktansvärt bra försvar också. Och otroligt, otroligt rörlig. Det ska bli så kul det här. Jättebra kortpass och långpass. Det är otroligt viktigt i år. Och han kan försvara. Det här kortet gick på 770 000 mynt. Och ja, vi får se. Är han bra så är han här för att stanna. Men nu hoppar vi in. Vi ska spela lite Foot Champs. Och ja, som ni ser, Neymar off cam, Vinicius off cam, Everton off cam, men allting annat ser bra ut. Så länge Modric och Awar är på full kemi så är det lugnt. Och vi kommer givetvis köra båda dem som centrumittfältare. Och två stycken helt otroligt fina centrumittfältare. Vi får helt enkelt se hur de levererar nu. Nu åker vi. Oj, oj. Nu har vi inte Neymar Vintervilda. Men han ska väl lösa det ändå. Och det gör han också. Direkt! En minut! En minut! Han gör det på egen hand. Ajajaj, vad är det där för försvar? Bra Kimpembe. Och så leder han tillbaks. Han har väldigt tur. Åh, dubbelräddning. Oj, oj, oj. Awar. Till Neymar. Bortre. Kan vi nicka den? Det kan vi. Hallå? Awar. Till Modric. Som är skadad tydligen. Oj, oj. Vi testar. Awar. Till Vinicius, det är en bra boll. Bra Modric. Nej, han är cracked. Kom igen, Modric. Till Neymar. Herregud. Och ha en sån här mittfältare som kan fördela bollen på detta sättet. Vilken pass alltså. Ja då! Blev skadad direkt, men han fick sin assist i alla fall. Awar, ja. Så ja, Modric. Kolla på han. Awar? Awar får steppa upp. Aj, för fan Awar! Oh. Så ja. Awar! Amen! Modric till Awar. Han tar en fin löpning in där, men kom igen. Åh! Oh. Åh, oh, vilket mål! Tarapt! Awar för assisten, tror jag. Modan. Modan! Aj, släpp honom! Släpp Modric! Ah, mittfält också, det är underbart. Före detta Ballon d'Or-vinnaren alltså. Aj, jag går bort mig. Vilken räddning! Åh, oh, hans passningar alltså. Två assist utan att ha syns till, det är ändå något. Okej, nu kör vi alltså Rivals. Det kommer vara otroligt svettigt. Jag vet inte om mitt lag kommer hålla måttet. Ja, där har vi tur. Där har vi tur. Där är jag bortre. Ja, vi har tur och så går den mitt på.
Modric! Ah, han tar ett gult där. Det var inte meningen. Han är slö som fan. Wow, vad håller han på med? Han ska steppa upp i dessa videos ju. Jag behöver han. Det är som jag har en mittfältare. Det är som jag har en mittfältare. Och det är Modric alltså. Modric. Alltså, titta. Det är fint. Vi är där. Han gör bort sig. Kolla på Modric. Neymar. Ja då. Det är fint. Han gör det igen. Han lämnar. Fint. Ah. Har vi äntligen två mittfältare. Eller en. Kolla på Modric. Han, det går liksom. Han tappar inte bollen. Han slår inga felpassningar. Modric. Han löser det. Awa. Kom igen nu. Där är den. Awa. Mycket fint. Modric. Aj, Modric. Är detta den bästa mittfältaren på spelet? Är det det? Jag har testat Hullit på förra spelen. Jag diggar inte honom alls. Det här kortet. Han har fått stanna, tror jag. Han gör ju för fan inga misstag. Awa. Modric assist. Alltså det är, jag gör fel med Modric där ändå så liksom. Tar han inte. Jag går fel håll med Modric där man redar upp det själv. Modric. Nu blir det farligt där. Wawar. Ajawar. Modric. Everton. Alltså vilka passningar alltså. Missar den. Modric. Jag trodde han skulle floppa där. Nu gör han inte. Nej, underbart. Nej, jag vet inte varför. Otroligt. Peter Cech är så dålig i mål. Han tar sig inte förbi. Han gör inte det. Jag älskar det. Alltså, jag älskar Modric. Han är överallt. Det är så kul du spelar med han. För han är så bra. Awar. Awar. Jag har säkert kunnat göra 10 mål den här matchen, men har valt att skjuta. Men det har ändå gått, haft hyfsad utdelning. Nej! Aj, vad billigt. Och det gör han väl igen då. Men ta bollen! Han håller på att vinna matchen nu, det är helt orimligt. Hur löser han det? Aj. Han höll på att ta sig tillbaka in i matchen orimligt nog, men Modric räddar oss. Ett mål, en assist. Och det fick också Awar. Till skillnad från Modric så syns inte Awar. Åh, vilken pass! Och så missar han den. Everton är värdelös. Bra Awar. Där är Modric. Modric! Borde lära mig gröntajma, för då hade jag gjort så många fler mål. Awar, där har vi tur. Mycket bra. Han är snabb. Han är förbi. Awar. Skjut! Han tar den där extra touchen. Skulle skjuta direkt. Trappt. Ja, det är fint. Och det är Vinicius skott. Vad fan var det? Modric. Alltså, han är så bra. Jag kan inte. Han förlorar ingenting. Modric. Alltså hans långskott. Första målet i matchen. Bara ge bollen till Modric. Vad är det för fel på detta kortet? Eller vad är det som är så rätt med detta kortet snarare? Modric. Aj, sluta upp. Han gör sådana här mål jag knappt kan göra med Ronaldo. Alla är utanför straffområdet då. Så det är inga finess. Det är bara skjuta med han. Icke gröntajmade heller. Trappt. Ja, där är den. Vilken pass, vilken timing. Vet ni vad, det kommer vara en lite snabbare video. Inte så lång video här idag. Men Modric, det är väl i stort sett han som syntes. Awar syntes ingenting. Ingenting. Och jag har samma typ av tactics på dem också. Ingen som är defensiv mer än den andra.
och tvärtom. Utan det var Modric som tog över. Detta är det bästa. Detta är den bästa mittfältaren jag har testat någonsin på något FIFA. Det var något knas man. Och jag är glad att han existerar. För att han är här för att stanna. Jag kommer antagligen sälja honom nu. Och köpa honom tillbaks. Sen när jag väl behöver honom. För runt Team of the Year så kommer jag bygga ett sinnessjukt lag. Så... det är väl egentligen det vi strävar efter att göra, att köpa tillbaka honom då. Lea bra på att försvara som att anfalla. Och hans skott var helt förstörda. Jag vet inte vad, ens vad han har i långskott. Och 6 långskott, allting gick in. Allting gick in. Långskottsspecialist, det märkte vi definitivt. Fruktansvärt snabb, jag märkte att han accelererar väldigt fort. Och han var faktiskt väldigt snabb. En fin uthållighet på honom också. Så att han kan, så han håller i 90 minuter. Otroliga passningar, klinisk. Tappade inte boll, förlorade inte boll. Var det en mot en så vann han den också. Så att väldigt, väldigt komplett mittfältare. Jag rekommenderar honom starkt. Kostar just för tillfället 770 000 mynt. Men jag, ja, om ni funderar på att köpa honom så kanske ni ska vänta lite till. Eller om ni har mynten och ni behöver en mittfältare, så är detta mittfältaren ni ska köra på. Bästa mittfältaren jag har testat på något FIFA. Givetvis om du då inte räknar med typ Team of the Year Kanté. Men i alla fall för dessa mynten, han är definitivt värt det. Ni måste testa honom. Jag kan inte säga att ni ska göra honom. Men sen å andra sidan ser ut som ett väldigt bra kort och är väldigt billig, så jag får ge honom lite fler matcher. Gjorde dock 1 mål, 5 assist på 5 matcher, så väldigt bra stats. Och en mittfältare, det är väl kanske det att han bara ska vara där men inte synas så mycket. Men när jag gör såna här typer av videos så vill jag att de ska synas, vilket han inte gjorde. Men helt klart godkänt, 150k för honom. Jag antar väl att det skadar väl inte att göra honom och testa honom. Men Modric var så bra, herregud. Så ja, nej, det var allting för denna video. Nu hoppas jag att ni har en fin dag och verkligen gottar er i värmen. Och så syns vi på återseende. Jag kommer släppa videos innan nyår, så jag önskar inte er ett gott nytt än så länge. Men nu får ni inte glömma att ge mig min julklapp. Prenumerera om ni inte redan gör det. Gilla videon och ta och kommentera här nedanför vad ni skulle vilja se. Nu får ni ha det bäst. Ha en fin dag. Puss på er allihopa. Och på återseende. Fin kille.